fer 17 lødene bygge. Vi tar nekv godt av skrånne. Vi får høre 2 Vitnisburðar fra Beine Johansen og Adonja Johansen. Vi får også høre en sangframførðsla fra kvinnorna, ja. Ja. Yes. Ja, og vi får også spille til leygarkvøld i Ja. Og om det ikke tar chansen på pausene, så kunne det ennføre bønner om. Det er opp i alle tunner. Refleksjonsrom er også opp i alle tunner. Hans sitter en spent og bor et felt her oppe. Så, og det er strømt. Nok snakk nødt til å komme ned til 17 løte. Så møtene var strømt. Kameraen litt her. La stand her. Så hvis det ikke vil på kamera, ikke kan ikke mitt for å take kameraen nå. And if there's anyone that doesn't understand Faroese, we have translation headsets outside by the entrance. Så for Christian blir jeg løtene i bønn, og så kommer Christian opp på spill. En annen Christian. Du vil takke deg for at du kan komme om man her. Takke for stevnene, takke for at det er folkene som har sett tog av at kom om man her, og at det som har sett tog av at jobbe til. Så vi dunker kunne ha en god stevne, og vi takker for Jens Paul til å komme når klokken tala, og jeg ber om at det som han taler i, det skal settes i New York, og vi stekker det til alvor, det som man sier. Så la oss be for jeg løt ned, be for Vitnisburðar og sangframførðsla. Jeg ber om at du skal være vidt om ødel og tale kjøtten til ødel. I Jesu navn. Amen. Yes. Okej, så wow, här är folk. Vi färra att hon har konsenter. Nu tar vi för börja och tar vi en Kahoot. Ja. Ja. Och ja, han kommer på skärmen här. Så det är bara att ta telefonen fram och skruva koden in och så korta. Rosa. Pinko. Ja, några gå någon. Jag får finna Pinko att han är. Jag vet inte vad det är. Vi ser att det här var cirka 8 minuter att komma in, så börjar vi. Ja, så ska jag 20 sekunder efter. Down. 20, 9, 8, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Yes. Jag har själv gjort han, så beriver vi mer. Hvordan nek folk var ujjar?
Var det 100, 200, 300, 400? Jeg var ikke själver. Det er cirka. Alltid. Kvar lærersveiner nokta Jesus trutja for en hanen goal. Peter, Johannes, Judas eller Jakob. Öliga gott. Nerver. Nej. Nerver, du slår snuita. Du ser det. Hvordan er Caleb? Ja, Caleb var bara 15 år. Ja, fett. Hvor er Hektar? Oh ja. Jag har alltid inte säga. Ja. Oj! Fick du det skrift? Nej. Kvar. Okej, här är kvar Hektar. Mint teacher i där. Kent Mauer. Ja, Fedras. Høyne. Okej. Cool. Kvad var ikke til drekkamonen ujar. Er det kaka, bollar, hålakøker eller halvmana? Hvordan jeg gjør var ombord av Ørsen Jammus? Her var det 0. Det var ikke Moses Ørsk. Det var Noahs Ørsk. Det evnene av stevna. Okay. You know? Her er jo 1000 koppar i Betesda. Og det er ikke sånn plast, det er sånn plastikoppar. Krus, men koppar. Nei, her er cirka 100, 200. Cirka. Nei, ja? Okej, ja. Hon är urtädlig, jag vet inte vad det är. Okej, kvar av husen är inte i praktiskt arbete.
Hver stender fri lede i tikkun etter, fri må inngjevi tikkun, ikke som i heimuren gjever, men gjevi tikkun. Rombrave 6-6, Åra Tøtjen 28, Johannes 14-22, Etla Marskos 14-6. Veldig godt. Andreas. Det är gå in. Jag har själv kommit på han, men jag vet inte om han rickar så väl. Ja. Det är annars som ett parsta sysklarna. Yes. Okej, är det fler säger i Färjön än i Grönlandet? Jag har följt i Grönland. Jo. Så ska lugga mig för som Färjön i Grönland. När kom han första Askepott-filmen ut? Ja, ja, sørste da hadde vi Dyson Kahoot. Hver vant han Kahooten? No. Live or life, Lind? Yeah. En cave kan bara gänga upp och genom trappnar. Det vill säga han kan bara gänga upp efter, inte ner efter trappnar. Okej. Ta passar. Fiskar kommer blinka. Det var så ikke. Hvordan ljøskjeder er brukt her oppe av pakalkanskene? Tvei. Ja. Vi bara tror spårningar efter. För stött brukar då. Stött nu 23. Jopp. Ja, sannsyn er vi dakkara sunnsjø, hva for rædje fylgje er det ui, eller så, ja. Nei, fylgje det så vel vi? Ai. No. Kat för brain rot säger Johan Ungdómsstevna. Jargolde.
Ikke brain rot. Og ta sørste spurningen, kan Jesus gjøre det her fri? Ja. Så det Changer. Ja. Får vi det sånne vinnerne, tror jeg. Yeah. Jag fick det rätt 100%. Yes. Okej, Andreas. Och nästa plats. Hallå, och så drum roll. Maria. Yes. Ja, takk for spillet, Kristian, og til lukk og Maria. Vi får at synge 2 sanger sammen. Vi får høre første Vitnisburðar kvöld som vi fra Beiner Johansen. Og den første som vi får synge Kong Jesus. Og du er velkommen å røste deg opp og synge. Ordentlig.
heimsins veldi bortast. For långt sliten og bråten gjørst og synja krus. Til kvøka stekka alvall skoden. For god han leivan av jorda, som brølar vi med, og sigrar vi valden. En del skulle gjorda herra. For god okkon gav, og et løydales lav, for all hansens synd, han løyv okkon vann. En del bortja styr og leiv og ned og lampen om. En del bortja styr og borstene, til hud og fire kongen. God så frälsar vi, her at gjera bonden, og kvöga steka alla skoden. For god han leivan av jorda, som brølar vi med, og sigrar vi vann, og det skulle gjorda herra. For god okkon gav, og et løydales land, for all hansens synd, han løyv okkon vann. Og det bortja styr leiv og ned og lampen om, og det bortja styr honom. Til kvøka steka alvall skoden, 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 og jeg steka skall. For god han leivan av jorda, som brølar vi med, og sigrar vi valden, men det skulle gjorda herra. For god okkon gav, og et løydales land, for all hansens synd, han løyv okkon vann. Men det bortja styr og leiv og ned og lampen om, men det bortja styr og Gjør så vel, Benny. Hej. Jeg heter Beiner, og jeg er 28 år. Jeg er Klaksvik. Og ja, jeg er glad for at jeg vittner til at jeg har en fresta sal. Og jeg har frester siden jeg var hatt lydel enn 22 år. Og da tar jeg sam lukka som mina støvet som syndare og sa at ja, for at
få ett överlöj som måste vända mig till Herren och be han komma mot hjärsta. Och jag har så alltid hört om Guds år och och faktiskt en tryggvande har jag alltid hört om Jesus och så har jag alltid kommit här och i Betesda första söndagsskola och så ungdomsmöte och började ungdomsmöte här så i gamla Betesda. Säkert nästa som jag minnas det så man är inte helt unger långt allihopa. Men ja, och det vi alltid väldigt tacksam för att kunna komma här och höra om Guds år och finns det lärt om jag finns och ja. Även att stevne till hur finner fri och man kan också man kan se kvar finner fri och kvöld är så även just det hur finner fri och i framtiden. Och dagliga så vi öll upptidsen av imskon. Det kan vara arbete, det kan vara skola och sen andra frutrar och så vidare. Och det har fettligt ju den ek och det gör det så östra mer. Men så sprungen kvar löjtar vi så efter fri där vi tar bruk för tog. Och det är ganska nek och ösni som det kött till att man kanske helter man får kanske en gångtur, man får lusta tonloge podcast eller en serie för något som att få synder fri från Ungdómsstevnan. Och men Bibeln hon tar sig ösni om fri och men det är inte det släga fri till att ta tandfrien och vi ganska ofta lite efter som hemren bjöar det är inte en värande frier. Så att vad är det för frier och i Bibeln tar sig om. Och i Johannes 14 så hever Jesus sina sista röv eller han tar sig vid lärsvänna nertag han vet att kärlek som att han ska loja och han tar sig om ett landa att han får att göra en städlig röjar och ösnen höjtra lärsvänner som ösnen utan åkon om att följa honom, älska han och halta på hans herre. Och i vers 22 ständer som ett kahotkappings när hon tror fortsatt inte visste vad det stod. Så ständer det här att frilat jag tickon efter. Fri mun djevja tikkon, ikkje som høybren djevja tikkon. Herre tikkar øttest ikkje og miss ikkje møte. Så Jesus sier okkur at vi finner fri til hånden, og til ikkje høymeren, og djevja okkur fri. Det er ikkje det som vi vanliga brukar til at gløyma Ungdómsstevna og løte, det er ikkje det som er værande frier. Til at lesa vi ösne lugga som vad är det för ta han säger här frilädje efter till tikkon vad är det för frier och han leder rätt till okon så ständer i vers 8 och 2 här i kapitel 14 så ständer så att hjärsta tikkare öttest inte det tryckvar god tryckvar med vi och i huset här som man ser nekverbostär var det så är jag sagt till konta då är för borster att göra till konsta till röjar så det som Jesus sier och ner det är att han var ju också fri som ösnen en frigör för framtiden som ösnen är ungdómskvöld. Och en värande fri har vi få en avon om vad bor och för oss som har sett och allt av han. Och vi tar man kan säga vi tar alltid stora ner i och Ungdómsstevna men för oss som har valt att se dock allt Herren och teach mot honom så ständer du i det var det talar syndrin att du in i Rombra 5 men Rombra 5 kapitel 8 sen så är det att rätt förstört att sig har vi till nu fri vi gode vi Herre och Jesus Kristus och
hända frien har vi som har tidigt med åtråden. Vi där finns han tror jag att nu har vi fri vi god till inte som mittlen och god långer. Det han är rannsakare center, han stryker akkurat skuld. Och vi tar inte några utståndad vid honom. Vi kan alltid ha större rum hur vi är bättre att det kommer skola, då man ska upp i rönd och ska uppgifter och så vidare. Man kan alltid ha det här större ner och kosta vi i framtiden, hur vi är en 5 år, 2 år och så vidare. Men jag kan så vittna till att jag har inte jag har också inte här större ner i min liv, men jag har inte en större om vad händer ta i en för framtiden till att vi vet också när vi är inte där i morgon och jag har ju en fri som säger mig att jag har ett evigt liv ta en för tojen här fall till Leo. Och vi sjunker i fyra lötene en sang här och en av vers ber så säger att men frälsaren gröven är öjmuvån och jag är glad för att vittna att det öje ta våna att ena för att vara hemma till Herren och vi bara höjta artikeln om det är en artikel som inte öjer den frien att östen tacka ja be Herren om att komma och tycka hjärta till att till den bästa är ner av teacher och kan bara anbefala att det kan ödla göra det samma så ja amen. Takk for Beiner. En gåur og områdende bådskaper, og jeg håper at vi alle inni her kunne vittne at vi tar en fri vi gode som vi tar hørsning om disse stedene. Vi får synge en sang sammen er en kvinten kommer at ha en framførsle for dere, og at han til så kommer Adonja og hører en vittnesbord.
Frelse fast bærs vid ditt navn. Nei, bærs vid din favn. Jesus, du erst, Jesus, du erst min god. Herra krossi og i min stad, fire djeving du mer gav. Jesus, du erst, Jesus, du erst min god. Frelse fast bærs vid ditt navn. Nei, bærs vid din favn. Jesus, du erst, Jesus, du erst min god. Herra krossi og i min stad, fire djeving du gav. Jesus, du erst, Jesus, du erst min god. Frelse, Rein nåra krus och i överna. Naje, kära naje, till dig blev vår frälse. Vi manglar mikrofonen til Ona. Vitt i kvöld. Det är så kvinnorna. Det är Sigrun och Naomi och Ro och Tabita och jag. Vi kommer att synja. Jag kan synja för tikkene i kvöld. Och jag halte att det kan ta sig för jag alla att vi kommer samman för att lyfta Herrans namn högt. Och det är något som vi inte prioriterar. Och tog har vi valt att inte ståna men liksom att komma samman och börja synja. Ja, den första sången som vi kommer att synja är en välkänd lovsånger som heter Vi prisar dig god. Här för det hälta Nilan och säger halleluja, tyner äran, halleluja, amen. Här all äran som vi inte prisa och att det ska bara bli lite andra namn högt. Och den nästa sången vi kommer att synja Arthur, en välkänd sånger som kanske höskar spekla väl till högtiderna som är avvis. Dörren är sånor. Här är nästa vers säger Jesus stora namn tutt iver ödlon tu Guds lamb vi komst att frälsa öjna fauna vi. Ja, jag hade vi börja bara vi hin. Vi prisat her god,
Synja fagna var sång, till vår frälsare stora, vår Herre och Kung. Halleluja, du ni äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och frälsa, reina feren. Vi lova till god, för Jesus så bjärst, som har Golgata skojden nu i myskret så svart. Halleluja, du ni äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och frälsare, öjna för er. Vi tillber dig, alla dörrjävat här, du går snabbt som av krossen och synd vara bär. Halleluja, du ni äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och frälsa, reina för er. Vid akadla te, kom och vi och ver, så på för att känna hur stor du är. Halleluja, du ni äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och frälsa, reina för er. Kom och vidja och frälsa, reina för er. Turdarinnar sonur, nyur hiar stoj. Jesus Kristus, Guds Messia, krossens steja loj. Jesus stora namn tog i virödlån och tu Guds lamb i komst av frälsa, ojna fallna väg. Tack och
Ja, så skal jeg lægge forklare syndrom tvær den næste sangen når vi får synge. Den første øyder og god i beste ungdomsmøyene, som jeg helt passer så vel til dere unge. Og her jo, vers 4, første korset på. Det sier, det talar sån enkelt god må I få bästa slökt och troan och bärskaka hin gilta livsens vins. Och bärskaka, till de som inte vet det grundse som ligger efter att han använder drutsvin action. Det som ligger efter I vinnen. Action att god ska inte få att ta to just allt det som du ska göra. Ta ska god inte få det. Eller action. Ta ska inte vända det till god. Han ska inte få action. Det avloppstøyene til oss. Men at vi skulle tjene han medan vi tar orskene, medan vi er ung, og at Gud ikke skal få en nybrenda lån, og min Gud best øsk og hjertet minns. Action. Ja, at vi skulle tjene Gud medan vi kunne, medan vi er ung, til at da vi er gammel, det ikke lykke lagt. Og det er også medan vi er unge, vi tar alle avgjørende. Så er det henne i nastsangren, det frigjøra gjør, ganske flere ting kjenner han, og han handler jo om fri. Handler om jølevangeliet, at altså første verset, frigjøra gjør, englar sunko hot. Det er første jølanått. Altså, da vi leser jølevangeliet, da hører vi at englar sunko, at det skulle være frigjøra gjør. Og til jo sin tema, så jeg vil veldig ordentlig tid. Lese teksten. Men ja, vi får synge der. Og Gud, du er best og ungdomsmøye mine. Mått min vilde offra fire til. Ta iver tremor rennor løsens vine til tøyn og god personje vilde og kom det høy men no med hjärsta give og vittna att Anna hon kärlek tog hon inte ta möjlig kan vara till blivet sak och kvärt och trähevor du till mor till heimsens ören det kan och djeva mors ungdomsut ned toa och mått och att Anna mot himlen och med sträva vi nej och dig och gamla manna håll. God må få bästa slökt och troan och bärskaka hinskilta lovsens bort och inte bärst hin i bränt alloa och oj min god bärst ösk och hjärsta mot Nøy takk med goda livsens skilta tøyma og her vi mer og i sal og møy
hjärsta håll Min Herre och min Gud Ahaksta dig Jag för att skymma Tack hjärsta håll Min Herre och min Gud Englar sung og hatt Tæffest og jøla natt Frelsaren Kristus fødder Og glede på til hjørstene tæber Du min årsøk til glede og fri Og jeg ser årsens tog Tog du vil det komme nyer her Her dodja fire egna fallna vær Jesus takket her Fire øyne gledelige Hødlom Øronen skjen Henda jøla fri Sung og hatt Tæffest og jøla natt Frelsaren Kristus fødder Og glede på til hjørstone tæber takket her Fire øyne gledelige Hødlom Øronen skjen Henda jøla fri Jesus takket her Fire øyne gledelige Adlom Øronen skjen Henta jøla fri Okej. Ja, hej.
Jeg heter Donja Johansen. Jeg bygger i havn, og jeg er ikke luftene. Og hva annet? Jeg ble frelst da jeg var 13, og jeg er ikke i klasse. Jeg er veldig glad for evne og stevne til at seneste året har vi fokusert mest på at kvile at jeg må velge å finne fri fra Gud. Og det er så lagt å løyve alt annet fytlokken som ikke er god, som vinner i telefonen og negative tanker. Alt som ikke beinleis fra god. Og det gjør bare at god får minne plassen i jøkken. Jeg har sagt at god har vist meg fri og glede i de ringer som støder nå. Og jo verre alt det verre, så jo mer vi ser hans glede og fri og kærlighet. Og det er så overfærdende. Altså det er så, man kan ikke forklare det, og man kan ikke engang se man bare alle av en egen som hermen her ved bjøa. Og noe som jeg har lært er at altså, om vi kommer ikke at velge skilja frin til Jesus før vi får gjøkken trångter og lyingar og frestinger og røynter og akkurat trygg være røynt, ikke for at bråd dere ned, men vi kunne vekse veldig antallige. Og røyntene er en avminning om at vi har faktisk hørv av Jesus og tog det disse tingene avduket at orka og fullkomlega for at vi kunne vite kunne vi velge lyde at har vi hevet det ringt og har vi lydt av godt noen og vi synes at god er faktisk til stier. Og det tar vi missa til som vi talar vid bruk för som viner eller telefon eller sociala medier eller märka allt det som inte beinleis god. Tar vi missa till så gör vi det han är faktiskt det enaste som är trofast. Och att det som vi inte kräver att vi manglar är han och han bröt inte och att han är faktiskt trofast. Jag skrev 1-4 til 1-2-4. Så jeg prøver mine råkne til for bedre glede, til at de kommer i altsens frestinger. De vet jo at et skikk tikka vil røynt virker til at hål, og det at det tåler leie til fullkommen virk, så de kommer fullkomne og heiler og ikke vantar av tjatikken. Og tar vi et hevalring, så det upp till locken. Alltså vi tar väl om vi vilja söka och välja att söka glädje sig och det är slagt och vi kunde smatta att vi skulle eller att vi kunde klara det och stanna vi har ett ordentligt förhåll till Jesus eller att vi avhållda det röjna att växa. Oops. Tror du skrift? Öran. Och ja, och lovon att arbeta nu Jakob. Johannes 3:32. Så han ska växa och jag ska minka. Och tar vi strya så kan vi som oftast fokus jag och och det skapar beinleis en egoistisk hook på det här. Allt är ju, allt snurrar sig bara om oss. Och det kommer sjåvande. Eller det føles trygt. Vi har en lød og vi får en känsla av kontroll. Men i verkligheten är vi bara drivna i. Och så att oss som offer heldrena bara vänder oss i av Jesus. Och då må vi dess lära att sätta oss lågt. Och det vill säga oss viljor, oss tankar, oss känslor. Allt som är av oss. Allt må sedas till så just om han ska sedas så högt. Om vi vilja höra och söka god så må vi söka att vi är inte.
Det vill säga acceptera att vi det är faktiskt inte utan Gud. Och om vi vill söka rike Guds så må vi bli ett lunch. Och vi kunde inte om det enaste vi söka i rocken. Och det tar Gud blir faktiskt till allt nu i rocken. Men det är helt upplockom. Vad ska vi välja bruka akkurat 2 år på om vi lever hemmen av fyllockom. Helt 100% upp till oss. Vi kunde inte vänta att Gud för att komma ut till oss. Det är ju fjärran, men vi tar vilja till att göra det som vi vill. Jag tror att fyra sitter åtryck för att vita att det inte är adventskaper vi hemmen i futjenskaper mot Gud. Tann och vill vara vinna hemsens vid till futjende Guds. Och tar vi det här giv och liv till Jesus vi ju akta efter reglerna och forskjelligt, men jag syns att vi ger om allt som vi gör. Det vill säga åka känslor, åka tankar, allt det som vi stryas vid, allt det som vi ber på. Och det tar vi sådär troplagar och i troblomstöv och lär åkna sådär göskna så gott. Galadierbrevet 2:20 säger är krossfäster vid Kristus och nej till inte. Och nu är det inte längre som livet nej, Kristus lever i mig. Och till nytta det helt inte att stora för troblomstöven till vi har det alltid. Han har inte givet oss. Och så om det inte är lätt så gör det faktiskt bara mest mening att lias till att det är inte när vi växer antalliga och vi lär att lyda av Gud. Röjen Godsen han talar i som morgon. De minns inte precis till vers men hörde på tala. Att ja, ta ångstan till Timoteus och halt i skriften vär stande stinn ut skynne i årene. Och till så tropult, alltså ödla tropult, så att vi har alla så rikt, men det är så viktigt att vi röjna, alltså vi röjna och är bästa, och det är bara vi om vi läser och bia. Och ja, en tillägga vi i Rombrevet 5:3-5. Og ikke best her vi rås okkom at trångt noen, til vi vita at trångten virkar tål, og tåler røynt sinne. I røynda sinne vån, og vån gjørs til skammar til kærleik Guds uthelt i kvarjon. Vi gjørs det nokkara. Vi har det andan som given okkom er. Ja, amen. Takk for sangen til 5. Og takk for vitsporene, Donja. Altså, det var ordentlig godt. Og ja, jeg har ikke ferdig kjenne jeg træt. Vi får synge 2 sanger sammen. Jakob og Christian kommer opp. Og vi får börja vi lovgod, ja. Next day, nu skriver fer här synder större naje att se tankar löjt större som god ser mer all vidor all visor men synder inte ser og sagt vær i voja og båtleisa hev. Her synden vær større naje
man vujja, myskre och fred. Här synder större nage hans är. Han tål inte boja som viltest. Han älskande Jesus, hans vujja kallar. I falla han fäller, i vajka han ber. Här synden är större nage hans är. Love Gode, meg större hans nage är. Akten ma vujja, myskre och fred. Här synden är större nage hans är. Så bortleis för skuld moin og en goldig effekt. Vi blåi han galt og i dejan han gikk. Og krossen og langar og birar han bär. Här synden var större nage hans är. Love Gode, meg större hans nage är. Akten ma vujja, myskre och fred. Här synden är större nage hans är. Love Gode, meg större hans nage är. Akten ma vujja, myskre och fred. Här synden är större nage hans är. Här synden är större nage hans är. Här synden är större nage hans är. Veit mer lut.
Ja. Så det fyrebildslivet. Møter ikke helt livet än, men tackar för kväll Sverige. Det blir helt otroligt. Det blir en lovsångslöda, no. Men det blir frivilligt. Så du kan ska få upp till dräckamon och böner om allt det där. Annars blir det en lovsångslöda in här. Och så bara lysa det att Obi Hus blir röst nu. Det blir röst här. Så vi blir här ikväll. Och ja. Ja, så vill jag sluta att ta vi lite nu vid att synka för det så för att nu rota att sig. Ta tacka all kvar som sitter där och vad stackar av 8 konsol och så komma in för att testa att se vad jag har. Och att han har låst slott så är det helt liv här. Ta vart ett spel. Jag tycker jag spel vidare men det är spel som allt det som är deras rätt att känna att jag spelar ordentligt väl. Och träcka under en bra. Här är lösen rätter. Det är stadigt upp efter som sattnar special han har väns kommit in där. Och bönarum och reflektionsrum och tävlar upp slange som fått över där. Så det är något på rena färger alla nattna. Och reflektionsrum är när man kommer upp första vinst när bönarum är upp och så vinstrum. Och så är det reflektionsrummet långt in så vinst. Ja. Men möter Ryan eller Ungdómsstevnan hon är sliv än. Vi är här efter morgon, som kväll. Och tar vi det 8 åter till Sverige höstkvället, det minst 8 år. Där vi är värande fri. Så hvis det har funnit en fri en kusse, vär var det utan nu, va? Och ja. Och det blir inte bara ett möte klockan 6 morgon. Då är klockan 11. Tar vi det som möte här. Det är något som vi inte befinner men det är något som vi hoppas ni kommer till. Det är morgonmöte. Ja. ja. Yes. Så ja, vi hoppas vi så gärna något där. Ja. Och som sagt som är en lovsångslöda, men sidas för lycka komma upp att lysa kort. Och så ändrar vi när stått här böna att man. Ja, det är fantastiskt att sitta sån här ungkär kväll och sen äldre. Det stannar när vi går nu. Ja, det är fantastiskt att sitta sammen med dig och sånt. Jag får lysa en leygarkvøld som är i England till Reach. Till Reach. Ja, det är en leygarkvøld som är i mars månad. Hon är från 26 till 13 mars. Hon är av skolan som är i North Coast till Lusen utanför Grimsby i Estarsyn i England. Till en bibelskola som det har rasterna till en konferens. Och till en bibelskola här som även är For God so loved the world, hade jag där. Och ja, det är allsmarska och det är från 18 till 30. Så allt som är från 18 till 30 heter Likon och en möjlighet. Och det är om att törven att ber evangeliet till det ju inte har hört. Och här är det nekvar aktiva troboare som arbetar ute i stammon, ute i djungeln här som folk är som ångkant jag har hört för. De kommer åter till dessa rastövna och att fortälja om torra verk och hur spännande det är att arbeta här ute mittel de folk nu och fortälja dem om Jesus. Ofta är det mal här som de slett inte skilja, som de simpelthen färd ut och lära sig mal. Ofta tar det 5 touchar och bara lära sig att mal. Så det är väldigt spännande att hitta dig och att vita öljanek. Det är skolan här, vi färra, eller det första färra är för hösten den 26 mars. Och vi är vånande efter här mannakvället 30 mars. Och han frutja dagen, ta var det möjligt att söka skolan sjående och ösni är vara vi till undervisningarna som är tandagen. Det är en vanlig undervisning där som allt de som kommer till stävna har möjlighet att vara vi till. Så det är ösni möjligt att söka hos en bibeltimme gånger 4 i en bibelskola.
Ja, det var första ferieläger via ferierna och det var att flyga från Färjön till Edinburgh och köra så vi buss ett tåg ner till Northcotes och till jag vet inte 4-5 timmar alltid. En busstur eller tåg. Mätt det kostar 3000 kronor och det tar man ju betalt det så över det räknas som en endalig tillmelding. Och det var 15 plats men i mejl kom ikväll att det var 20 plats. Så det är öliga dejligt och ja, jag vill störst vimmala att jag var tvärfyr själver. Och det är helt fantastiskt. Först för det var 23, det har också inte ont det. Det var dagar och ett natt skipa för turen och jag har också inte ont det men jag har inte meldat sig till så jag meldade mig bara till. Det livet blev så fullt och det var en fantastisk färd. Och det öppnade egen kommer öliga för att tro på han och också allt det som ligger attan för att tro på att kunna vara ute i marscherna. Alltså det är så mycket folk som är attan för som stod att de fortsätter och särliga bön och snö. Det kan vi alla vara vid till. Det öppnar min egen för det och det är en chans till tydligen att komma vid. Tillmeldingar frost är till 12 december. Och hvis du får in ntm.fo så får du nog så grått att veta vad det handlar om och också att du kan melda att du kan en lunch som är inne i ntm.fo. Om det här var spurningar så till mig också ordet väl att svära till imon. Tack för det. Ja. Ja, som sagt, det var en lovsångslåda nu till frivilligt om man vill till Anna. Annars, ja. Ett möte var i röstning kväll, pastor Ungdómsstevna. Men dessvärre vet jag att alldeles för slugande folk morgon som kväll, så också jag bara lysa till att vi har vanliga möten i Klaxvik, höstkvällar klockan 8. Och just nu lär det klockan 9. Och vi har möten alla städerna i Färjön. Vi får inte lysa allt i Färjön, så hvis det har en spurning i kvällen och när möter här stidfra, så kommer upp och spyr mig att så får jag ända lötna i bön och så var det en lovsångslöda som är frivillig. Herre, tackar dig för i kväll och jag hoppas att ankeren ger lärt akkurat. Du har öppnat in i chatten och hvis det nu sitter vi en spurning om det har funnit ända frien som vi har hört om nu tror jag det är att det ska finna till att det har ända frien, hur man finner frien. Om det är frälst där. Det är min största bön att folk blir frälst. Så ber jag för möten och er att samverkan ska vara handla om det och praten i att ska vara handla om det. Och ber jag för att de ankar sitter i hjärsta bänkar att du ska löja din böner om ska en handstag möta dem. Det blir i din namn, amen. Tack för det till er. Som sagt så får vi in i en låtsanslutet nu. Det blev gott nog sagt att det är frivilligt. Men en störst men vill jag ordentligt gärna vimla till hon öll till att helter vara inne här och bara visst det kan gå så sen lunch men visst ordentligt orska standa så kan man östen sätta sig ner och helt bara lusta ett text någon eller jag vet inte fokusera ega väl på texten för att han säger till att det kan vara god talar jag alla matar och det kan ordentligt gott vara att akkurat hämta lötan alla goda talar just till då och det är det bara mega chill hvis man så helt väl är färdig George Anna så självt om det blir sagt att det är frivilligt så vill jag ordentligt gärna vill man att det kan öll till att helt vara inne här och lovprisa den stora goden som vi tar samman. Självt om det talar, jag tror inte synja, jag tror inte hatta, inte hugsa om det. Det enaste fokus jag eller inte an till kan vi synja till och det till god. Det är bara och god att vi finner den frien så vi tar hörsnäck om i kväll. Och vet inte, hvis det följer det kan ofri och hjärsta bänkar allt det är så ganska helt för en bönarum så därför att färra kaffe och bara ladda att färra till att ta kan man enkla ordentligt
Och ja, jag vill bara ordentligt gärna vill man det kom till att helter sätta det går ner hvis det inte orkar stanna och så helter lusta efter texten som vi synja och synka av fotlen hjärsta och ja. Ja. Nu och jag ska inte för länge tror men bara lycka minna att inte huxa om allt det som sitter runt om dig eller framför synar om jag gott om syns nog harst alltså bara ha bara fokus är rättast det och så lös bara ända vi att se jag visst nägar in här som inte teach möts med sån fantastiska gott och så det harst om kväll visst nägar som inte över finns den frien så vi det harst om kväll att göra det nu och inte bara låta det färra att vi öja bara på nu vi tar ju en gång de nästa kont det att Gud kan komma kvar lite och jag vill ordentligt gärna ha att jag vet att med det stort pjärtjesen fantastiskt god. Ja, vi förbereder vi 2 års min värja om min borg. Och här börjar jättnar och så syns jag så att nästa jättnar syns jag ner där.
Vert och lampe som var drippe Høylavur han Sinje lovsang til han som sitter Har sett innom Vert ett lampe som var drippe Høylavur han Sinje lovsang til han som sitter Har sett innom
Herren god av allt det som är och är och komma skall. Høyla vår Herren, Herren god av allt det som är och är och komma skall. Høyra dig frälst och synda, dort veri kontinuum, som vann och dig anon, tu ert verdum. Så då helt att sen jag tycker. Vi kom till den största sanningen av stämmen eller ungdomsmöten i kursen. Och nu vill jag ha att vi öll rösa upp. Nu orskar du väl en sangaträtt. Och vi får tacka Let's Revival kom och be dem om ordentligt bra. Det gör en tjus vid din testa. Man kan gå kränta upp och dansa sig. Det blir inte. Heavenly Father, I come, don't have much to offer, Holy One, I'm humbled by all that you've done. And even though I walk through the valley, I don't have to fear. You will call me from my sorrow to gladness I have. What more could I want? So raise my faith a little higher, set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move, 'cause you're the God of restoration, the one who gives salvation. Lord, let revival come. Let revival come. Let revival come. You are the God who calms the seas, the same God who healeth me. You are the one who makes me strong. And even though I walk through the valley, I don't have to fear. You will call me from my sorrow to gladness I have. What more could I want? So raise my faith a little higher, set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move, 'cause you're the God of restoration,
the God of restoration, the one who gives salvation. Lord, let revival come. So raise my hands and lift higher. You set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move. 'Cause you're the God of restoration, the one who gives salvation. Lord, let revival come. Let revival come. Let revival come. Kom nu, it's okay. Kom. Revive me with the joy that you bring, joy that you bring. Revive me with the joy that you bring, joy that you bring. Revive me with the joy that you bring, joy that you bring. Revive me with the joy that you bring, joy that you bring. Revive me with the joy that you bring, joy that you bring. Revive me with the joy that you bring, joy that you bring. Revive me with the joy that you bring, joy that you bring. Revive me with the joy that you bring, joy that you bring. Jeg halte du skulle gjøre det med størst klapp. Kom. Skilda Blanger. Det säger jag ber en dår för högt. Början så det blir rävlögt. Vi får synja för maten, Luka. Jag ska inte kvar för högt. Ja, det är. Jan, ge mig också dår. Fär.